Hej, hej, hej på dig. Välkommen till avsnitt nummer 17, va? Nummer 17. Fantastiskt att vi har kommit så här långt med Turris som vi har gjort. Vi har spelat en hel del matcher sen förra avsnittet. För jag tänkte att vi pushar på den här säsongen för att hålla kvar Turris i första ligan. Söka lite jobb. Vi får se vad som händer. Övergångsfönstret är nu stängt. Vi tittar på utsidan först. Baumann som inte hade något kontrakt kvar. Han faktiskt... han lämnade. Han ville gå. Och SCM Salau kom in och la ett bud på han. Så vi bara släppte honom. Och Prea, som ni kanske kommer ihåg från förra avsnittet. Fick inte spela nu på 4 matcher. Och vad händer i FM om man har en inlånad spelare som inte får spela på 4 matcher? Kommer tränaren och säger... Du har inte spelat honom, för han ska vara startspelare enligt vårt kontrakt, säger man. Och fast vi kan inte rubba på balansen och låta han spela. Jo, då kallar jag tillbaka honom. Så han är tillbaka i Potrelul och Lettisti U19 igen. Dock så fick jag in från Steaua Bucharest Botezatu, också en vänsterback och mittback, som jag tror, ja, regelbunden startspelare ska han tydligen vara, men han har inte fått spela mer än, ja, han spelat en del faktiskt, 7 matcher han har gjort. Sen plockar vi in en chileano, Benjamin Mirellis, mittback, och sen såg jag att folk klagade på att jag inte hade värvat tillräckligt med mycket med mittfältare som jag hade lovat dem. Så vi plockade in Hampus Zachrisson från Vabeboy. Gammal IFK Göteborg, DG-forsgrabb, vet du, från Vårbären, alltså, va? Kan spela mittback och defensiv och inne i mittfält. Så bara lite utfyllnad. Ändå en hyfsad, välrundad spelare. Så var första svensk vi har värvat. Hampus Zachrisson. Om vi då tittar på senast, vi avslutade där med en 0-0 match i förra avsnittet med Polipoli. Så gick vi och vann 2-1 över Gas. Var det den här matchen? Ja, men det måste ha varit. Gas Metan. Popescu gjorde mål. Marcelinho gjorde mål i 94 minuten. Och då hade vi fått en utvisning innan. Sen var det lite... Det var inte den bästa fotbollen mot Dinamo Bucuresti. 0-6 var det, och jag kände att nu får jag spela lite andra spel. Så jag har spelat lite andra spel, därför har det inte varit så mycket uppladdning. Jag bara kände att jag orkar inte spela FM. Men sen kom jag tillbaka, ledde 0-0, och nu börjar ju, ni ser formen här, det är lite rött i september månad. 0-0 mot Volontari, 1-1 mot Rapid Bucuresti, Balgiu, min inne mittfältare med ett mål. Craiova 1-0. Kate Kaczak gjorde mål. Vladimir Kaczak gjorde sitt första mål för klubben, tror jag det var. Arad gjorde mål igen, men tyvärr så förlorade vi med 2-1. Och jag hade mycket problem med alla domslut. Det var och offside och bortdömt och massor. Vitorol är ju ett topplag, så jag förväntade mig inte att vi skulle vinna där. Arango dock, som haft lite dålig form, gjorde ett mål. Akademika Klenzeni också inte i närheten, men Vesslan med ett fint avslut i sista skottet i matchen i princip. Och här kände jag att vi började tappa greppet, så jag ändrade om taktiken. Vi kommer snart titta in på vad jag bara ändrat en position egentligen. Jag bara dragit ner en spelare. Och då går vi och möter Cluj, som är ett av de bästa lagen i ligan. Vi piskar på dem med 3-0. Nivea tillbaks. Jag kan nämna här också att Nivea blev skadad runt i den här omkring här någonstans. Var borta ett par veckor. Sen när han var tillbaka fullt frisk så ville assisterande inte spela Nivea, men såklart så ska man spela Nivea när han kan. Och nu är han tillbaka med 2 mål. Marcelinho också 1 mål, och taktiken såg ut att vara mycket bra. Så vi ska möta Steaua Bucharest, som ligger överlägset ett, nej, inte överlägset, de ligger etta i ligan. Och så ska vi möta något brögäng, I guess. Ja, brögäng.
nyckelspelare. I Cup Romanei. Så om vi tittar då på taktiken så egentligen bara flyttat. Det var en spelare som låg där. Men nu har vi två defensiva mittfältare. Marcelinho. Rött kort denna match. Mm-hmm. Nita. Har spelat med U. Spelare på lån. Ah, får inte spela mot sin huvudklubb. Oj, det är två spelare i startelvan som spelar för Steaua Bucharest helt enkelt. I see. Då kör vi ett snabbval och ni ser så vill han lira Kachak topp. Men det vill inte vi. Vi vill ha Nivea. Vi har Popescu, Vesslan, Tudor, Mitrea, Balgio, Ricola, Ilje, Mirellis, Minken, Grabb. Är vi okej med den startställningen? Plemade. Vad är det med det? Plemade är ju inte tillräckligt bra egentligen. Då vet vad vi gör. Vi flyttar ner honom. U19. Han håller inte måttet. Vi har bättre spelare att spela där. Ja, men jag tror att den här startelvan, vi skulle behöva ha en winger med oss. Jag har ingen winger. Alla är avstängda eller skadade. Det blir nog jättebra. Jag har också sökt jobb i en mängd olika klubbar. Varav några direkt bara avfärdar mig. Och har inte direkt haft något kriterie. Jag vill spara lite. Det fanns en hel del kinesiska klubbar. Eller en hel del. Det fanns några stycken. Men jag vill spara Kina till lite senare. Jag går ner och kör balanserad som vi gjorde mot Kludge senast. Så jag känner att ja, Kina får vänta lite. Det är ett äventyr helt i sig. Jag har tränat där FM16 eller något sånt där. FM15. Bara körde i, vad säger man, in real life en månad kanske jag spelade en save med dem. Med dem i den ligan. Så ja, Kina väntar vi lite med. Men det kriteriet jag har gjort, det är att klubben jag ska söker till är att ekonomin ska vara minst okej. Okay. Den får inte vara osäker. Oh, Nivea igen här kommer. Och tror att det var lite hård blåst där, för han tydligen missar han mål. Och det är, som vi vet, absolut inte Niveas melodi. Ricola, som är egentligen vår tredje bästa. Popescu. Jag tror ju mycket på den här unge Popescu. Ricola är ju vår tredje bästa vänsterback. Men han är fin alltså. Det är ändå Ricola liksom. Två gula kort för dem också. Det känns som att det är vi som för matchen mot ett serieledarna. Jag tror inte vi tittade på tabellen, va? Ska vi senaste mål och tabell. Om vi skulle kryssa så skulle vi ta oss upp på en sjätte plats. Vilket vore ju kanoners kanon. Vi har varit bättre ändå. Det har vi faktiskt varit. Ricola lite smånervös. Tyvärr har vi nog ingen vänsterback med oss på bänken. Nej. Men som sagt. Ja, vi får se. Jag försöker söka lite jobb. Så fort jag får ett jobberbjudande så bara kommer jag smasha på play-knappen. Jag har ju också inte fixat något nytt skin som ni kanske har märkt. Det är fortfarande det här lila Nivea. Va? What? Solklar straff skulle jag säga. Gick inte på bollen den här grabben. Och tala om grabben. Han fin. Fin keeper. Nikola. Bra boll. Nivea. Oh, Nivea. Uff. Jag råkade, när jag kollade på YouTube och spelade nyss förra matchen, så råkade typ. Trodde jag skriva. Mitt andra fönster. Men då körde jag massa kortkommandon. Så allt det här ändrades om till max.
Och jag kom ut i spelet och in i någon konstig meny med en massa kortkommandon. Så jag vet inte vad inställningarna för highlights kan ha ändrats sen förra avsnittet. Här då. Bra uppbyggnad. Nivea. Vesslan på gult. Jag hade inga gubbar med oss. Kan vi pausa lite snabbt? Skulle kunna... Jag gillar inte att de här blocken skulle jag vilja kunna liksom plocka den här och dra den dit bara för att göra ett snabbt byte mellan dem. Men då måste jag gå in här och göra så. Och plänga in vad var jag skulle göra då. Vesslan till vänster och Arango i mitten. Kan slänga in Zachrisson också då. Och play och vi går kontrollerat. Och vi kräver mer så kommer de bli skitsura. 0-0 är fortfarande helt okej. Okej. Hampus Zachrisson, John Lolo. Hampus Zachrisson, John Lolo. Ja, fick ni lite skönsång in i era hörlurar och högtalare. Sånt bjuder vi på just i kanalen utan extra avgift. Kanske kommer faktura lite senare. Nej, FM. Nej, FM. Offside. Kan vi göra något time wasting byte? Nivea av in med Simeonov. Antar att matchen kommer blåsas av ändå här när som helst. Popescu. Härna. Arango. Nu får du blåsa domaren. Nu är det 95 minuten här. Hallå. Hallå. Minken bara showar upp den. Nej. Avbrytning. Vi går och vinner två liksom topplag på raken och taktiken är chef's kiss. The chef's kiss heter det här avsnittet nu. Och moralen som har varit i botten är nu på topp. För nu flyger vi. Och vi ska krossa ett litet brödgäng då, va? Vi skickar assisterande på den. Och så ska vi försöka inte få gula fläcken utav den här skinnet. All right, vi hoppar fram till nästa match. Kör vi. Ja men visst hörru, då är det cup här och vi har en bortamatch mot CSN. Student skuld Olenita Oltenita Olo Oltenita. Men jag tänkte också att vi tittar lite på jobbsäkerhet. Är det någon klubb här som sticker ut i listan som du tycker där måste du ju söka? Till exempel Ekenäs Tammisaari. Känns ju som en klubb som vi bara får kolla vart de ligger i. Ekenen. Mittenlag. Har de för nyckelspelare? Smith. Sydafrikansk Smith. Say no more. Ekenäs. Aldrig varit i finska ligan. Söker jobbet. Nej, men ser du någon här i listan som du tänker så här, där borde du ju, där borde du hugga till. Teppa till exempel skulle kunna vara ett lag. 2,5 stjärna, kommer troligtvis inte anställa en tränare med en halv stjärna utan utbildningar. Men man vet aldrig. Start är ju en
stor klubb. Det bara måste vi söka bara för att. Pasar Surdulica. Har vi dem någonstans? Surdulica där. Pasar Surdulica eller vad de heter. Radnik. Why not? Ekonomi. Okej. Okay. Intressant. Där står det. Såg ni det? Okej okay med EJ. Och här står det OK. Ah, okej. Okay. Ska jag bara. Ja, nej men som sagt. Vi har sökt ett jobb. Få se. Hittar du någon där i listan? Du kan pausa videon. Så får gärna skriva i kommentarerna. Vad... vilken klubb du tycker att jag borde söka till. Mm. Gött. Vi lirar Kate Kachak i den här matchen. Marcelinho kan ju få vila. Vi lirar Tudor. Vesslan. Vi lirar Arango. Nita. Spela. Skulle behöva lite yttrar faktiskt. När... Eller ja, vi kommer väl kanske inte stanna kvar. Valgio. Vi kan lira Serban den här matchen. Toder behöver inte spela. Han är lite för kass. För kass. Minken skulle kunna få vila också. Mm. Vi ställer ut det här laget. Och jag förväntar mig en målkavalkad. Bara våg på våg. Av frenetisk joystick ball som vi kallar det. Det hjälper ju inte när skärmen blir så här ljus och vit som den blir. Och jag har en vit vägg bakom mig. Jag har en typ vit beige tröja och jag är blekvit i ansiktet. Det när man ser det när det blir så här vit skärm, det är mitt mörka hår och mina bruna tänder. Oh well, Ricola, andra chansen. Oh, Nita, där ska du göra mål om du vill behålla din tröja till nästa match, Nita. Det är ett litet eldprov för dig. Han har varit okej, okay, Nita, men han har inte glänst som i fornstora dagar. Men med tanke på att vi inte har jättemycket yttrar, Så får han lira. Grabb. Arango. Åh, Arango. Keepern lämnar lite att önska där. Eller att han, när bollen är en meter, så måste jag vinga en meter däråt. Då försöker han så här skopa upp den. Kan ha lite brytningsfel. Så att han... det rullar på och blir gärt för oss. Gärt. Här då. Sakrisson. Med släggan. Släggansson. Funkar inte riktigt, va? Undrar om jag kan jag göra det här under match. Tar vi. Ni får hålla koll på matchen. Ni är assisterande tränare. Filters. Color correction. Det är halvtid. Omklädningsrum. Händerna i fickan. Kan lite bättre. 1-0 grabbar. 1-0. Udor med gult kort. Vi behöver ha dig i nästa match. Vi kastar väl in. Ja, vem kastar vi in nu? Någon raidisk skåning. Vesslan, du borde visa lite mer att du kan göra lite mål. Vesslan, du får spela en 40 minuter eller något sånt. Ja, det får du göra. Arango.
Valgeo, ska vi byta ut honom? Ja, vi väntar med dig. Sådär. Nu. Det var gamman som var superhög. Det där ser ju bättre ut. Ah. Sådär ja. Tror att det vart någon skillnad. 1-0 fortfarande. Stryk det där. 1-1 fortfarande. Och det är skandal. Skandal. Piccola. Eller ut hela laget. Vi skäller ut dem bara. Skrik så att de spottar dem. Jag tror vi måste chocka dem med lite breda bollar. Överlappningar. Nu kommer Jostic. Otroliga. Rulla ut den. Upp med laget. Kör vi. Kvarten kvar. Nu då. Vesslan. Package. Inte nöjd. Simeonovs. På chansen. Och här har vi. Ska vi åka ut mot kuppen. Styrelsen är lite småsur på mig också. Vi kan titta på det efter matchen. Vad styrelsen tycker. Jag har varit ute och svingat lite och klagat på dem i pressen. Och det är inte ordning på fötterna där. De tycker att jag inte spelar tillräckligt solid defensiv fotboll. 1-1 är det övertid, menar du, va? Slänger in det tunga artilleriet med Vesslan och Marcelinho. Ja. Han hade tid där också att kunna runda keepern. Sprängningsavspark. Nu är det händerna på höfterna. Nu är det inte händerna i fickan längre. Nu slår jag näven i bordet och har händerna på höften. Jag flyttar upp dem lite längre. Snart kommer jag stå så här. Ja. Nita, vad gör du? Jag vet att det här vita sätena bakom är lite likt ett mål. Simeonov. Lägg igång laget nu. Kom igen, boys. Zachrisson med 6,3. Ja. Sitter och tittar på avbytare och grejer, men Vesslan levererar. Och vi har Nita här som driver upp bollen till högersidan och slår en inlägg. Och Vesslan nyper till. Träffar den så där riktigt fint så att målvakten inte kan ta den. Och vi glider ner på balanserat. Vesslan. Zachrisson. Har Zachrisson i distansskott egentligen? Kan jag få upp? Ja, få upp. Tack. Kan jag få upp listan nu? Nästa mål igen. Nej. Och där gör de nästan mål igen. Och här kan jag få upp den. Zachrisson. Långskott 14. I see. 14 i långskott på gamle Hampe. Fint. Vad säger du då? Grab. Vi är... Där är rött. Där har vi Lifu. Starta andra avlek. Valgio, vi kan inte göra fler biten. Right. Onödigt spännande och onödigt med trötta ben inför nästa. Ja, det var vi. Just det. Jag tänkte att de skulle mål. Simeonov gör sitt första mål för säsongen. What a nice time. Kunde du inte ha gjort det när det var
innan 90 minuter av matchen istället. Oh well, grabb. Åh, Mita. Mita. Eslan. Ja, och Simeonov. Uff. Han är ändå rätt het, Simeonov. Det må jag säga. Och vi går ner och spelar försiktigt. Bara egentligen för att inte trötta ut gubbarna. Du behöver inte ta löpningar i onödan. Så, 5 minuter kvar. Sit back, relax and please don't take another yellow card. Thanks! 3-1 slutade till slut. Nita med 7,2. Vesslan 8,6. Det är bra gjort för att komma på plan lite sent i matchen. Jag är nöjd med matchen och er insats. Rättvis seger. Kachak. Han kommer att ha bättre dagar. Där har ni det, boys. Ska vi titta in bara innan vi säger goodbyes. Spela defensiv fotboll från innan avsnittet till det här avsnittet. På 2 matcher har de gått ifrån inte riktigt nöjd till tillfreds. Se vad en liten ändring på position kan göra. Variera klubbens finansiella kris gör jag inför eller mellan varje säsong. Och mellan varje säsong så drar vi på oss enorma skulder. Så att, ja. Ska vi fråga styrelsen om en tränarkurs? Vesslan, du måste bara hylla Vesslan en gång. Fortsätt så, Vesslan. Snåljåparna vill ju inte ge mig någonting för att de tycker att förkastad andra klubbar kommer vilja ha dig. Därför säger vi nej. Det är nästan så jag vill go out from this club. Genom att de får kasta ut mig för att de inte betalar min utbildning. Oh well. Tack för att du kikat på det här avsnittet. Vi ses igen i nästa avsnitt. Ha det så bra. Hej. Ciao.